Varmt välkommen till TV-Vision Sverige och du tittar på Sverige Live direkt från Göteborg och vi välkomnar dig i namnet Jesus. Åh, äntligen är jag hemma, om man säger så, efter några veckor som jag har varit borta och rest så känns det så bra och så skönt att sitta här i studion och är tillsammans med dig. Jag längtade verkligen efter det här. Jag trodde inte att jag skulle sakna det så mycket. Men jag gör det och jag är så glad att ikväll så ska vi vara tillsammans. Ikväll ska vi upphöja Jesus och vi ska prisa och upphöja namnet Jesus. För han är så värdig. Han är underbar Herre vi har och vi vill proklamera Jesus som vår Herre och frälsare ikväll. Även ikväll, eller hur? Och ikväll ska du få sjunga med oss. Vi har Marie och Anders som är med livesång. Vi kommer att prisa tillsammans. Och sen sista timmen, jag vill påpeka redan nu, sista timmen ska vi bara flöda med den helige Ande. Vi kommer att ställa oss nära varandra, vi kommer att sjunga de här kända lovsånger som varenda en kan sjunga. Och prisa Jesus tillsammans och bara flöda och låta den helige Ande vidröra dig. För det är det bästa vi har, eller hur? Att ta tag på den helige Ande. Jag såg på nätet nu den här veckan i Osbury i Kentucky. Det är fantastiskt när människorna bara vill ha med Jesus att göra. Då kommer han bekräftar sitt ord. Han står bakom sitt ord. Och när han gör det, då vet vi att han står även idag i Sverige, i Göteborg, på Vision Sverige. Bakom sitt ord. När vi lyfter upp Jesus så är han med. Och ikväll ska du få röra vid tofsen eller vid manteln av Jesus, eller tofsen av Jesu mantel, så att han är Messias, han är den som han säger att han är Guds son och han är din och min frälsare. Om du inte känner Jesus än så finns det möjlighet att bli frälst idag. Vi kommer att be tillsammans. Åh, det kommer bli så fantastiskt. Jag välkomnar dig ännu en gång till den här sändningen och som sagt, du gör vad du kan göra nu i början. Ät, gå på toa. Nu ska vi köra 3 timmar. Lyfta upp Jesus. Jag kan berätta en liten hemlis. Innan sändningen så bad vi. Och den helige ande var påtaglig närvarande. Han har inte slutat vara med oss. Utan han är nu i livesändningen också. Han vill vidröra dig. Han vill beröra och vidröra ditt hjärta. Röra vid ditt hjärta. Så att han vill berätta att jag är Gud. För mig ingenting omöjligt. Så vi ska be för sjuka. Vi ska fortsätta be för dig. Så skriv gärna på Facebook eller på SMS. Eller skicka mail till oss. Så vi kan ha dig i våra böner när vi ber den sista timmen. Vi har ju som sagt våra vänner Marie och Anders som är med ikväll. Och vi ska strax få lyssna till första låten. Sen har vi Martin Johansson, en kär broder från Munkedal som jag har träffat för några veckor sedan eller månader sedan. Och vi har ju varit faktiskt där och haft segerpilen. Han kommer att predika eller berätta lite grann om det som Herren har lagt på hans hjärta. Och så ska vi som sagt prata lite med Gaudat också och lyfta upp namnet Jesus den sista timmen. Det kommer bli så spännande. Jag är jättetacksam att Herren har välsignat mig. Och efter den första sången så ska jag dela lite grann av min resa från Afrika. Kommer att visa 3 korta videos. Det kommer bli så spännande några minuter. Så jag hoppas att det kommer bli också intressant för dig att få en liten återblick på den här underbara resan som jag har haft i Afrika. Men nu börjar vi vår kväll med en fantastisk sång. Och den här sången, Anders sa till mig att den här sången talar om att det är alltid fest i himlen. För att när en person blir frälst, när en person tar emot Jesus Kristus, så är det hela himlen som gläds. Alla änglar ropar helig, helig, helig. Det är fest i himlen. Jesus lämnar sina 99 för att söka upp de som är förlorade. Han har hittat mig. Han har hittat dig och han kommer att hitta även dig om du inte känner Jesus. All ära till Jesus, jag är frälst av nåd. Tack Jesus för frälsningen.
Den är gratis, men Herren har betalat högt pris för vår frälsning, och vi måste tacka honom. Inte för att vi måste, utan för vi vill tacka honom att han har gjort detta för oss. Som sagt, jag har varit i Uganda i 2,5 veckor, och så kom jag hem, och så var det strax dagen efter så fick jag flyga till Finland med jobbet och så här. Men nu är jag hemma, och jag vill gärna berätta lite grann hur jag har haft det. Och det var fantastiskt. När jag kom till Uganda, det var ju klockan var 4:30 på morgonen, och så står det min underbara broder Lamek och med hans pastorer och vänner, och de har tryckt en på tröjan välkommen Soran till ditt andra hem i Uganda, och då är det ungefär 9 personer som, och ett litet barn som väntar med blommor. Och jag tänkte, Jesus, vad är detta? Klockan är 4:30 på morgonen, och de visar en sån här uppskattning till en liten person, en enkel man som jag. Och så tänker man, Jesus, när vi upphöjer dig, så tar du på många andra olika sätt, så visar du att du älskar när du och jag upphöjer namnet Jesus. Och på det sättet så fick jag en fantastisk välkomstkommitté som väntade på mig. Sen började vi vår 11 dagars maratonresa. Med varenda kväll så har vi varit och predikat, och det var olika församlingar som hade bara väggar, och vissa som hade inga väggar alls, och det är några som var under tält, och en församling utan tak, och det har varit så välsignat. Och det var ju också i en församling i Kampala, där vi bad ju hela natten. Vi började på 8 på kvällen, på fredagskvällen, och så fram till 6:30 på lördag morgon. Det var underbart. Jag har aldrig varit med på en sån här otroligt fint möte. Med mycket sång, mycket dans. Det var så varmt i den här lokalen. Det var ungefär 800 personer. Inte en enda fönster. Och man dansar natten igenom. Och jag tänkte, kär Jesus. Och jag såg det i videon. Vissa dansar på olika diskotek och krogar och upphöjer Satan. Men tänk att vi kan upphöja namnet Jesus på det här sättet. Och då ville de vara med och gratulera Vision Sverige på 8-årsdagen. Och det är fantastiskt. Och de gjorde det på engelska. Och det är ju en fantastisk video, tycker jag. Och nu ska vi få titta på den, så berättar jag lite mer. Det är människorna här i Kampala i Uganda som vill gärna vara med och gratulera Vision Sverige 8-årsdagen. Vi sitter här alltså en hel natt. Vi började fredag 20.00. Och så är vi nu på morgonen på lördag morgon. Och vi är Jesus tillsammans. Det är helt fantastiskt. Det är folk ute i olika barer, olika klubbar. Uppe är Satan.
så sitter vi här för namnet Jesus. Ja, som sagt, det har varit en underbar natt inför Guds ansikte med mycket dans. Jag har varit svettig kanske 3-4 omgångar. Och du vet, det luktar inte så fantastiskt fint när klockan är 4-5 på morgonen. Men vad spelar det för roll när vi dansar upp här i namnet Jesus på det här sättet? Som sagt, jag har besökt olika församlingar, många församlingar som inte hade tak. Och då ringer jag till min fru och till exempel och bara, en älskning, ska vi göra någonting för den här församlingen? Och då finns det alltid den här längtan att få hjälpa dessa afrikaner som inte, det fanns inte en enda krona där. De har byggt väggarna, det finns inga fönster, det finns ingenting som egentligen är normalt i en lokal, utan det är bara väggar. Det är ju bara golv och det regnar på golvet och det blir ju geggamoja inne i kyrkan, om man säger så. Men folk kommer och de dansar och de prisar Jesus. De bryr sig inte om det steker, så bygger de lite extra eller några få tält som man kan verkligen gömma sig under de här starka solstrålar. Det var ju 35-36 grader ungefär. Men det finns ju alltid den här längtan. Folk står där, prisar Jesus. Solen steker på lovsångsteamet, men de står där i timmar. Vänner, vi pratar ju om 4-5-6 timmars möten. Och de vill inte hem. Jag var lite trött på grund av att
kom från Sverige när det är minusgrader till 35 grader, så kroppen behövde några dagar. Så första 2-3 dagar så blir man lite omtumlad, men när man är under smörjelse så det spelar inte så stor roll. Och nu tittar vi på video nummer 2 där vi ska visa hur de verkligen prisar Jesus tillsammans och hur lovsångarna och musiker spelar upp Jesus Kristus. Underbart att bara blicka tillbaka och verkligen, åh Jesus, jag vill tillbaka till den här platsen. Underbart. Den här stora församlingen, det var ju underbart att, det glömde jag att berätta. Jag var ju med och talade till en ungdomskonferens som pågått i 4 dagar där nere, och det kom över 6 000 ungdomar från hela Uganda.
Och det var ju underbart att kunna predika till ungdomar, och det var fantastiskt. Det är så underbart när jag tänker på tiden när jag började resa i Uganda 2014. Och nu känner de mig, jag känner dem lite grann. Men jag kunde aldrig föreställa mig att över 6000 ungdomar skulle vara med på plats. Så det är fantastiskt att Gud kan öppna underbara dörrar. Så det är ju, ni såg ju den här sista klippen där de står inne i en kyrka där det fanns inget tak. Där var det ju, det stekte solen så mycket hela eftermiddag, och sen väntar man på den här kvällen att det ska bli lite lugnare. Men då börjar de dansa och det börjar bli varmt ändå, och det fortsätter man att prisa Jesus tillsammans. Och sen sista videon som jag tänkte visa, det var ju, jag blev chockad på riktigt. Jag visste ingenting, men vi har varit med några år att välsignat den här församlingen i Ntungamo med lite pengar och lite medel att bygga kyrkan. Och de visade en sån uppskattning när jag kom till den här platsen efter 4-5 år. Och jag visste ingenting, jag visste bara att jag ska dit och predika. Men de har gjort en sån här uppståndelse runt omkring. Halva stan var ju med och stod längs gator. Och jag vågar inte ens tänka på just den här högmod. Det är ju lätt att bli högmodig när man tittar på en sån grej. Men jag bad hela tiden, Herre, jag är ju verkligen ingenting i mig själv. Det är bara du jag upphöjer. Det är bara du jag vill upphöja och visa dig. Så under tiden jag bad det här så möter jag just detta. My twin, what is happening? Excitement and joy as they welcome the good news, the gospel of Jesus Christ in the area. So all the cars, all the motorcycles and people walking on foot, they're very excited to have you here. Wow. Yes, amen. That's what's happening. So this is all the joy. And this is a team in the car here. Hello team! Hello! Hey. Not 14, but almost. As usual. Now look at this one. Yes. Thank Jesus. Oh, children alone. My twin brother, this is your joy to see this. This is my joy to see how the community is excited.
to receive the gospel, to receive the good news. You can see everyone, the young, the, you know, the old, the mothers, the fathers, everyone, people are excited to welcome Jesus and to welcome you also in this community, in this area. It's my joy, and you bless God. We are believing to make sure that all the students you see will have a school here. We are believing God that we have a school here for them, so that this kind of joy, let Jesus reign. Hallelujah. Amen. And thank you for bringing the good news to this area. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Hallelujah. Glory to God. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Yes, såg ni de här motorcykelkillarna? De var bäst, tycker jag. Fantastiskt. Men tänk att de upphöjer Jesus. De visar också att de älskar människor. De älskar människor som kommer med det glada budskapet. Och jag funderar på att nästa januari anordna en resa till Uganda, till de här platserna där du kan också förfölja med och uppleva den här underbara glädjen och dansen och värmen. För januari i Uganda är den bästa månad. Det regnar nästan ingenting och det är väldigt, väldigt varmt. Och så vi får titta på det lite närmare under årens gång. Men var redo. Om du känner att du vill vara med till nästa år i Uganda tillsammans med mig, då får du kontakta mig på något sätt. Men mer info kommer. Det är ju det här lilla, jag kunde ha berättat mycket, mycket mer om Uganda, men jag tycker att det räcker nu inför den här kvällen. Det är nämligen så här också att i sista oktober och sen 10 dagar i november så åker vi till Israel. Och det är nämligen så här att under de dagar fram till 1 mars så har du möjlighet att välsigna Vision Sverige med 800 kronor. Och med 8 betyder att du gratulerar oss på 8-årsdagen i Sverige. Så känner du att du vill vara med, så kan du få en fri biljett till Israels resa. Och då kommer vi att välja en person som ger 800 kronor och då ska du vara med om du gör det. Så under tiden fram till 1 mars så har du möjlighet att välsigna oss med 800 kronor och då skriver du Israel eller skriver du Vision Sverige gratis på 8-årsdagen, så vet vi att du kan vara med och få en fri biljett till Israel. Så det är verkligen fantastiskt. Tänk, det är ju priset på en sån resa är 25 000.
men du kan få en fri biljett. Det enda som man måste berätta för vinnaren eller för den som kommer få den här biljetten, att avreseplatsen är Stockholm. Och om det är så att du ska få sova ensam, så måste du betala den här enkelrumtillägg. Och det är ju på några tusen. Jag vet inte riktigt hur mycket det blir. Men allt annat får du från oss på Vision Sverige när du hjälper oss med 800 kronor. Den här, det är några veckor kvar till 1 mars. Men nu blir det ju nästa sång. Marie och Anders är redo. Vi har precis börjat den här kvällen. Under den här sången så har du möjlighet att swisha och välsigna oss. Använd plusgiro om du inte har swish. Ring till callcenter. Det finns alltid någon som ska vill prata med dig. Och det är underbart med vår callcenter. Människor ringer. De berättar om att de tittar på oss, att de är så välsignade. Och fler har blivit frälsta för de tittar på programmet. Så vet inte vad de ska, vem de ska ringa till. Då ringer de till callcenter och våran personal leder dem till Kristus. Precis den här sången som Anders och Marie sjunger. Det är fest ikväll i himlen. För att när en person blir född på nytt, tar emot Jesus som frälsare, då är det fest. Och då är det fest hela tiden, för Jesus Kristus, han regerar, han är din Herre. Nu fortsätter vi med nästa sång, och efter sången så ska jag välkomna min gäst Martin. Tack Marie och Anders, underbart. Och precis som jag sa, nu säger jag hej till dig. Hej. Martin. Varmt välkommen. Tack så mycket, tack. Det var inte så länge sedan vi var ju tillsammans i en fredag, lördag, söndag i Munkedal. Fantastiskt härlig. Ja, det var riktigt fint. Härligt. Ja. Och det var ju med Birger Skoglund och Segerpilen och Vision Sveriges TV-team och det var fantastiskt. Mm. Men du och jag träffades i Chile faktiskt, och du överraskade mig med den här. Och ursäkta, jag bara okej, och så står en sån där ståtlig man där och tänkte, ja, det där med givandet på Vision Sverige. Jag tänkte, nu kommer världens utskällning. Men du hade ju något annat på hjärtat. Ja, alltså det här, man kan ju be på olika vis om hjälp. Mm. Och det är ju så att det här kostar ju massor med pengar att hålla det här igång. Och det jag upplever är att ni gör det på ett sätt där du inte sitter och känner dig fördömd när du inte kan, utan du ger när du kan och när du vill liksom. Mm. Mm. På ett väldigt bra sätt. Ja, precis. Så det var väl egentligen det jag sa. Ja, precis. Det var. Och Maria också kom med din fru och så här. Och då fick vi den här första kontakten och då kom vi som sagt, vad var det, i november var det, va? Ja, det var det. Ja, det var det. Ja, tiden flyger iväg. Så. Ja, det gör den. Ja, mår du bra? Ja, jag mår bra. Ja. Du, vi vill gärna höra, jag faktiskt inte vet, hur blev du frälst? Det är så, jag är uppvuxen i ett kristet hem. Så Guds existens har aldrig varit ett frågetecken egentligen. Sen har min relation med honom varit lite fram och tillbaka. Ja, ja. Men när jag gick i åttan så följde jag med föräldrarna till kyrkan. Man gick till kyrkan på söndag, det var liksom inte en diskussion, utan så var det. En fantastisk vana som man har fått med sig. Det var inte alltid så kul då, men bra vana. Och så var det en tjej som frågade, vi ska sätta upp en musikal, vill du vara med i ungdomsgruppen? Så var det en ungdomsgrupp i Munkedal då, i Svenska kyrkan där. Och på höstlovet sen så var vi på ett läger. Och då var det en kille där som, han hade en relation med Jesus. Han umgicks med Jesus, och det var helt nytt för mig. Och så den kvällen så gav jag mitt liv till Jesus när jag gick i åttan. Och sen så var det fram och tillbaka lite grann. Och när jag var 18 så då bestämde jag mig att nu ska jag följa Jesus. Och sen har jag gjort det sen dess. Fantastiskt. Och det häftiga var att första gången, om man nu säger så, det var en enorm känsloupplevelse. Vi var några stycken, vi stod och grät i en liten kyrka, i en lägergård ovanför Munkedal i skogarna, som massor med människor har blivit frälsta på. Vi var där och det var fantastiskt då. Andra gången då så hade jag sett min fru bland annat och några kompisar var med och spela fotboll. Och när jag kom hem på kvällen så började liksom Gud tala till mig. Och så sa han, du ser friden i deras ögon, sa han.
Ja, det gjorde jag. Du kan få det igen, sa han. Och jag sa, nej men jag har bränt mina kort. Jag har kastat dig på sophögen. Jag är liksom inte värdig. Men han var på liksom, du kan få det här igen. Och då sa jag, okej, du kan få den här skiten, sa jag, som ena mitt liv. Och då vände det bara. Liksom inte några stora grejer, men det, livet blev nytt på något vis. Alltså. Mm. Så det, och sen dess har det bara blivit bättre. Ja. Så det är underbart att umgås med Jesus. Ja. Men du nämnde just den här första kärleken. Lite ja. Så här, när man blir kär på riktigt. Alltså. Ja. Berätta lite, hur kändes det? Finns det glöd fortfarande i dig? Ja, när det gäller, och den har inte blivit mindre. Nej, amen. Men alltså, första gången där, när jag fattade att... För det fick jag med en gång när jag gick i åttan där, att jag är älskad. Inte för att jag gör, inte för att jag har kontakter, inte för att jag har någonting att komma med, utan för att han har valt att göra det. Mm. Och det där, för jag hade rätt tufft i skolan, var ensam och mobbad och försökte köpa lite kompisar och sånt där, men det funkar inget bra. Men han älskade mig för den jag var liksom. Och då kunde man ju släppa. Så jag vet när jag kom tillbaka efter det lägret, och de fortsatte ju fortfarande att mobba mig och slå mig och reta mig och sånt där. Men det tog inte. Det var som hela vatten på gås liksom. Det rörde mig inte längre, för nu visste jag att jag var älskad liksom. Mm. Och den vetskapen har egentligen aldrig riktigt lämnat mig. Sen har jag liksom hittat på massa dumheter från och till, fram och tillbaka. Så här, livet är ju sånt. Men den kärleken, medveten om hans kärlek, har gjort att kärleken till honom har vuxit och vuxit och vuxit genom åren. Liksom. Mm. Men det är precis det. Det handlar om relation, ja, eller hur? Precis. Och jag menar, du vet vad din fru gillar och inte gillar, eller hur? Mm. När man umgås med henne så många år. Mm. Man vet det. Ja. Och det är samma sak med Jesus, med den helige ande, med fadern. Du vet vad de älskar. Ja. Du vet hur du ska... Hur kan du bryta relationen? Mm. Du vet om du gör det så blir det inte så bra. Men du vet också att när du gör... Det är nämligen så här, Gud kan aldrig älska oss mer. Nej. Eller hur? Nej. Det får vi lägga åt sidan. Han älskar oss maximalt. Ja. Men vår relation kan förändras lite och ändras. Det, precis som du sa. Precis, så är det. Men Herren säger hela tiden och knackar. Mm. Kom till mig. Ja. Och det är ju alltså... Man är ju lite korkad, för alltså, när man är nära honom, då fungerar ju livet. Då mår man bra. Det är inte så att allt blir lätt bara för det, men man mår bra. Man är på rätt plats och ändå går man därifrån. Det är inte så smart. Men jag har gjort så många gånger. Liksom, och så, nej men varför? Liksom, och så drar man sig tillbaka och så är han där. Liksom. Det är... Gud är underbar alltså. Mm. Just nu så är ni med din fru och du predikar i Munkedals församling. Där. Ja. Vad heter församlingen? Ordet. Ordet. Det är ju en pastor som heter Per Westberg och hans fru där. Men du är också med i ledningen och predikar. Och... Jag är andra pastor och min fru leder lovsången. Och det är ju en liten församling och det finns en fördel med att spela bas också. Ja. Och det är en fördel med en liten församling, för man lär sig att allt är möjligt genom hans egna kraft. Mm. Sen blir man ju inte bra på någonting, för man måste fuska på alla områden liksom, lite grann. Men förtröstan på Herren ökar ju när man liksom... Så den startades, jag tror det är 89. Och sen gick de ut offentligt 92, och i den vevan kom jag med då. Sen har vi... fortsatt. Och orsaken till att den heter Ordet, det var att pastorfrun Britt, hon sålde den här studiebibeln som finns i 5 band och fick tag i någon farbror som ringde dem och sa håll er till ordet. Och då blev det naturligt att församlingen skulle heta det när de startade den då. Så vi har hållit på, vi köpte den lokalen vi har nu 94 och har ett hjälparbete i Östeuropa, började i Rumänien och har fortsatt att bli till Bulgarien och Moldavien också. Mm. Så det. Yes, varmt välkommen hit idag. Tack så jättemycket. Innan nästa sång så ska du börja berätta lite grann. Vad ligger på ditt hjärta inför den här kvällen? Alltså Gud hade en tanke när han skapade människan som man och kvinna. Och det har tagit tag i mig. Och det gäller ju framförallt för min del mäns situation, relation, vad som vårt samhälle har seglat iväg väldigt, det har ju blivit fel.
Det är ju bara att öppna ögonen och titta på nyheterna. Och någonting har ju gått snett, jättesnett, med det manliga och det kvinnliga i vårt samhälle. Och Gud har en plan där vi kan må bra, där vi kan bli trygga i honom. Och det har tagit tag i mig. Och det, han började egentligen tala det här 2006. Fick jag tag i en bok som grep tag i mig på riktigt. Och sen har det här brunnit. Mm. Och den resan ska jag mer tala om. Underbart. I kväll ska vi prata om att vara en man. Mm. Det, man ska vara stolt över det. Vi ska inte trycka ner kvinnor. Nej. Utan kvinnor har sin plats, män har sin plats. Ikväll ska vi prata lite mer om män då. Ja. Om det är nödvändigt också. Ja. Många gånger så är det bara, vågar vi prata om det? Varför inte? Mm. Jag är stolt över att jag är en man, jag kan inte ändra det. Nej. Och Marie är stolt över att du är en kvinna, eller hur Marie? Mm. Och du kan inte förändra det. Men nej, tillsammans är vi Guds barn och tillhör honom. Vi är kroppen i Jesu namn. Precis. Innan vi lyssnar till Marie och Anders, och du kommer att verkligen prata om just det här som ligger på ditt hjärta. Det är ju några som har redan gett till Vision Sverige, och ni är också med 800 kronor, och då är du med och har möjlighet att den 1 mars få en fribiljett till Israel. Och jag ser här att Ove, han skriver Israel, och han vill gärna vara med. 800 kronor, Ove, jag hoppas att någon får ju den här platsen. Kenneth, 100 kronor. Anita, 1000. Och Maria, 800 kronor, hoppas på Israel. Ja, det är ju underbart. Så varenda en som välsignar Vision Sverige med 800 kronor så är med och har möjlighet att få det här fribiljett. Och då är det Juba som också vill följa med till Israel, en gratis fribiljett. Tack Juba. Och Claes, 500 kronor. Fantastiskt. Det var det som kom nu under första halvtimme idag. Så att det var fantastiskt. Så känner du att du vill vara med och välsigna Vision Sverige även nu i februari? För januari var ju underbar månad. Vi trodde inte att just den här, som vi kallar det för fattig månad, ska bli så framgångsrik, att människor verkligen gav välsignade Vision Sverige. Och vi bara tackar Jesus för varenda givare, varenda partner, varenda bönekrigare, bönemänniska, varenda en som lyfter upp Jesus Kristus genom TV. Så tackar vi dig att du är med och hjälper oss. Så under den här sändningen så har du också möjlighet att välsigna oss. Vilken gåva du vill, det är upp till dig. Men ger du 800 kronor så kan du få en fribiljett. Och då kan du vara med mig och KG Larsson och Vision Sverige. En härlig 11 dagars resa till Israel. Ja, ingen kan skilja oss från Guds kärlek. Det sa han själv i Johannes 17 och verserna 1, 2, 3. Det är, vem kan ta det ifrån mina händer, säger Jesus. Ingen. Så det är underbart. Martin, tänk vad härligt. Mm. Jesus håller oss i sina händer. Ja, utan dess. Ingen kan ta oss. Ingen får ens komma nära. Nej. Han är som en hörna som tar hand om sina kycklingar. Ja, precis. Ja. Nu är det så här att nu sitter två män här, men Gud har skapat människan till en man och en kvinna. Mm. Varför? Ja. Har du en bra svar? Egentligen inte ett fullkomligt svar. För att det står ju så här i första Mosebok, i skapelseberättelsen där, 1 och 26. Så sa Gud, låt oss göra människor till vår avbild. Lika oss. Och så ska de råda över fiskar och så vidare. Och Gud i vers 27. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapar han henne. Till man och till kvinna skapar han dem. Och det är alltså, det häftiga här är att det är inte samma. Nej. Vi är olika. Vi är inte olika mycket värda.
För där har ju kyrkorna och många samhällen gått vilse. Där man har tryckt ner, och oftast har det ju varit då i vår del av världen i alla fall, att man har tryckt ner kvinnor. Och varför man har gjort det finns ju tusen skäl till säkert. Men det här att vi är olika har Gud en tanke med. Och det var det som tog tag i mig när liksom, varför är det sån strid på att vi inte får blomma ut som män eller som kvinnor? Vad är det som Gud har tänkt som inte är verklighet idag? Och det är egentligen alltså en fråga mer. Därför att jag tror att svaret finns inte på det sättet att man kan säga att så här ska man vara. Mm. Så här ska man göra, så här ska man klä sig. Utan det handlar om att i relationen med honom låta han vara en far till oss. Alltså det relation som vi pratar med. Att man bygger utifrån relationen med honom, så låter jag mig bli den han har tänkt i sig. Mm. Och du, och då blir inte det här en diskussion om att vi ska göra eller inte göra, vi ska klä oss eller inte klä oss. Utan det kommer bli en naturlig del i livet tillsammans med Gud. Där han vill att vi ska reflektera honom som män och som kvinnor. För tillsammans kan vi göra det. Uppenbart behövs ju bägge för att kunna vara reflektionen, avbilden av Gud. Den tavlan som ska visa på hur den Gud är. Och det är att hitta den här identiteten i honom som gör att vi kan vara det brevet. Det står ju om att vi ska vara ett Kristusbrev i världen liksom. Och om vi försöker använda den här världen som måttstock efter hur vi ska vara eller inte vara, så kommer det bli galet. Och det ser vi ju. Det har ju gått så snett. Vad är det som har hänt i världen liksom? Varför förstör vi varandra? Alltså, vi behöver hitta tillbaka till det Gud tänkte en gång. Mm. Och den vägen är... Det hade varit lätt, det var som jag pratade med en broder en gång. Han sa att, tänk om man kunde ha en manual. Va? Liksom, att jag gör det här, checkar i, liksom, så är jag kristen. Liksom. Men det är inte så det fungerar. För Gud är en person. Och vill ha en relation. Och utifrån det så vill han föra oss framåt. Till att bli de... I mitt fall, men den man som jag ska vara. Och kunna vara det exempel för den här världen som han vill att jag ska vara. Och det är i honom som det går att hitta. Och inte i den här världen, inte i system, inte i idéer, inte i manualer att följa eller sånt här. Utan det handlar om att söka honom, söka relationen med honom. Mm. Du nämnde ju så här Kristusbrev. Sen pratar Paulus, det andra Korintsbrevet 2:3. Så pratar han också om att vi ska ju vara väldoft av Kristus. Mm. Som en man och som en kvinna. Mm. Och jag menar, du ska vara stolt över att du bär på Kristusbrevet. Du är hans och så är det väldoft. Mm. För de som är troende till liv. Och de som inte är troende till död. Ja. Inte på att du ska döda någon eller någonting. Ja. Utan det här livet som du har i Jesus. Ja. Det blir ju antingen till liv eller till död för människor som inte känner Jesus. Ja. Och då ska du vara stolt över att du bär på Jesus. Precis. Eller hur? Ja. Och som en man eller som en kvinna. Ja. Precis. Och det är alltså, om man tar Gideon som exempel. Det står i domarboken 6 om hans liv. Han levde i en situation i Israel där det var kaos. Alltså lite grann som världen vi lever i idag. Det är ju ett kaos. Mm. Det var lite på annorlunda sätt. Men det fanns en längtan i han. Som han egentligen inte visste vad han skulle ta vägen med. Och det är det jag tror finns hos män och naturligtvis hos kvinnor också. Men nu pratar vi om män. Att liksom, det finns en längtan. Det finns någonting här inne som Gud, du har tänkt mer. Det måste finnas mer än det jag har. Det måste finnas mer än det som vi har framför oss och jag lever i nu. Och det vill Gud öppna för oss. Precis som han gjorde för Gideon när han steg ner där och satte sig vid den här terebinten. När han höll på att gömma undan lite vete så de skulle ha lite äta. Så säger han liksom så här att, var hälsad du tappade stridsman. Mm. Och Gideon tittar liksom på. Vem pratar du med? Talking to me. Ja, typ, ja, precis. För han kände sig inte alls sån. Va? Mm. Och det som Gud säger om oss.
Kan vi ta till oss det? Kan vi ta in det som han har sagt om oss? För det är ju det vi är. Precis. Sen har vi den här världen som försöker smutsa ner oss och försöker kladda på sitt gegga på oss. Men vi behöver liksom söka honom och söka vår identitet och trygghet i honom. För då kan vi vara det Kristusbrev, den väldoft som vi är i den här världen. Försöker vi likna den här världen och ta efter och så här, så blir det liksom ingenting av det. Men när vi söker honom, söker vår trygghet att jag som man vågar vara den han säger att jag är. Inte någon karikatyr från den här världen, oavsett vilket dike man går i. Allt från de här macho liksom, med pistoler runt höfterna och till Chuck Norris. Ja, precis. Från det diket till de som liksom knappt vågar stå upp. Liksom. Det finns någonting som Gud har lagt ner i oss som män som vi ska visa på vem han är. Mm. Och det behöver vi våga bära fram. Vi behöver våga låta honom lyfta fram det i oss. Så att det kan bli den väldoft som du sa. Liksom det ljus som han vill att vi ska vara i den här världen. Liksom. Mm. För Jeremia 29 så står det också, mina tankar är inte era tankar. Ja, mina tankar är så mycket högre. Ja. Och han ser oss i evigheten. Ja. Gud har skapat tiden för oss, men han är evig. Så han vet exakt vad han kan föreställa sig av dig, av mig, av dig som tittar. Som man eller som en kvinna. Ja. Och Gideon, du tappre stridsman. Ja. Oh, jamen, hallå, ser du mig inte? Jag gömmer mig. Ja. Nej, men Gud vet exakt. Och det häftiga med Gideon är också att han köpte ju inte bara det. Han var ju ganska mänsklig, precis som vi. Han liksom frågar Gud, men är det verkligen sant? Så ber han liksom det här med daggen och ullen, att ena kvällen ska daggen eller ullen vara torr och resten vara blött. Och det blir så. Så kommer han nästa dag, men jag vågar inte riktigt lita på att det här är du Gud, för det är för stort. Liksom. Och så kan vi göra tvärtom nästa gång. Och då fattar han, okej, Gud, du är med mig. Och så samlar han den här armén som ska befria Israel. Och sen så börjar han tappa liksom tron igen. Men och tänk säger, dig själv alltså. Ja, först 22 000. Jag hade ju gjort det också. Liksom. Massor, bara 300 till slut. Amen. Och det är 120 000 på andra sidan. Ja. Men det är ju det som är så häftigt med Gud. Att liksom, det är okej. Okay att vi är såna. Bara vi är ärliga. Och inte låtsas. Mm. För det är det, alltså, vi försöker ju spela ett spel. Jag har ju varit med i kyrkliga sammanhang i många år. Man lär sig hur man ska göra. Man lär sig liksom, så man kan lura vem som helst. Men Gud vet ju. Och det är när vi kan vara ärliga med honom, så kommer ju han visa oss ullen. Eller visa oss vad det nu är vi behöver se. Och han vet ju hur jag funkar och vad jag behöver. Liksom. Men just att våga vara ärlig och våga gå till honom. Och inte försöka hitta svar någon annanstans, utan söka hos honom. Mm. Men tillbaka till Gideon. Mm. Han fick ju det här svaret med ull och dagg. Men han var fortfarande osäker. Så säger Gud, hur ska jag göra? Ja, men, gå till fienden. Alltså. Och så lyssnar de. Och så hade de en dröm. Och så tyder de den här drömmen. Men precis, det är Gideon och hans armé. Så Gud vill ändå hjälpa oss. På vägen, eller precis, hur? Precis. För att du ska verkligen vara den man och den kvinna som Gud vill att du ska vara. Och det är ju det som är, alltså, han är okej med att vi inte köper allt med en gång och bara, för man kan säga, men det står ju skrivet liksom. Ja. Det var som, jag spelade lite i orkestrar så här liksom, så var det någon liksom som satt där liksom, han spelade, ja men spela som det står. Ja, jo, men det är lätt att säga, det står ju skrivet, vad är problemet egentligen? Men Gud vet ju hur vi är. Han vet att vi behöver förstå det, inte bara i text. Vi behöver ju Guds ord som grunden naturligtvis för att inte gå vilse. Men han vill tala till oss, han vill umgås med oss. Och ibland är det som om man håller tillbaka lite grann för att han vill ha relationen med oss. Mm. För det är det som är Guds mål med oss. Det är att han vill ha relationen med oss hela tiden. Och när vi har den, då kan vi vara det som vi ska vara i den här världen. Mm. Ja, men precis. Och just alla, alltså de här profeterna, Jeremia, Jesaja, men hallå, tänker du verkligen på mig? Ska jag göra detta? Samuel, när han skulle smörja.
Du vet, Ari, stor, den här första sonen. Nej, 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 nej. Jag tittar inte bara på det här, utan jag tittar det som finns på djupet. Så egentligen, när vi ska titta på varandra, så säger Paulus att vi ska ödmjuka oss och lyfta upp varandra. Mm. För då visar det sig genom ödmjukhet din styrka och din storhet egentligen. Och lära oss att se liksom så som Gud ser på varandra. Mm. För vi, alltså, det är ju naturligt, man möter det man möter. Men vad är det som ligger bakom? Vad är det som finns på insidan? Det är den genuinitet, liksom, att se hjärtat. Och David är ju ett fantastiskt spännande exempel. Alltså, för maken till karakar egentligen, som han var. Alltså, om man nu ska titta på de attributerna. Liksom så här. Men det fanns en längtan i honom hela tiden. Liksom, Gud, jag vill vara nära dig. Se till att jag inte kommer långt bort ifrån dig. Jag är beroende av att du går med mig hela tiden. Det fanns liksom samtidigt som han var värsta krigaren och som var en riktig tuffing egentligen, så fanns det här behovet av Guds närvaro konstant. Liksom. Och det är att hitta det här som jag tror är nyckeln för att växa som man. För att kunna vara den make om man har en familj. Att vara pappa till sina barn på ett rätt sätt. Att vara den som man ska vara på sitt jobb i samhället. Liksom. Så handlar det om att det byggs i relationen med våran far i himlen. Mm. Och det är så att i många kulturer, så vi har ju tappat det för länge, länge sedan, så fanns det en rit från det att man var pojke till att man blev man. Det fanns en förståelse för att det behöver hända någonting. Och det någonting, den passagen på något sätt, den vill Gud ta med oss på. Han är våran far som vill föra in oss i ett liv. Och det gör vi utifrån, igen, relationen med honom. Liksom. Mm. Ja, men det är ju, när jag tänker på David, när du nämnde honom, alltså alla visste att han är den bästa alltså, krigsherre, om man säger så. Dödat och vunnit massa segrar. Men sen i första krönikan, tror jag det var kapitel 23, så står det att han stod där i första raden och prisade Herren när de är trumpeterna, när de är sångarna, 288 där och 120 där. Och så står det att David var med och prisade Herren. Precis. Dansade och prisade. Mm. Så det var ju en sån här tuffing, men ändå under Guds närvaro så kunde han bara prisa Jesus. Mm. Och jag skulle önska att få höra hans original salmer, hur han sjöng dem. Ja. Tänk! Någon det får man nog göra en gång. Ja, precis. När han sitter där med harpa och så bara lär de andra, Jedutun och Asaf och de CRE som fanns då på den tiden, och så bara Jesus. Men det är också charmen med en gudsman eller en gudskvinna. När man pratar med en sån här, så blir det ju, okej, ska vi äta något enkelt? Typ hamburgare. Och så under tiden man pratar lite grann och kanske pratar om allt och allt, men sen kommer man under Guds närvaro. Då blir det annorlunda. Ja. Då vet du vem du är i Kristus. Precis. Då spelar ingen roll allt det andra. Nej. Och det är det som du vill kanske lyfta upp ikväll också. Ja. Var stolt över vem du är i Kristus. Mm. Väl då. Ja, för det är ju det handlar om. Alltså att vara man eller kvinna egentligen. Alltså det handlar om vem är jag i Kristus. Mm. Och då kommer det alltså lösa sig. Då behöver vi inte en massa karikatyrer. Då behöver vi inte en massa liksom, så här ska du klä dig eller vad. Eller, liksom, så här. Utan när vi hittar vår identitet och trygghet i honom. Och blir, alltså, det finns ju en tragedi i att vi föds ju som original. Men så likformas man ju. Och blir lite grann alltså likadana till slut. Alltså, går man på ett jobb så får ju alla liksom samma snack och samma kultur. Och liksom, jag jobbade på Saab i några år och då hade ju alla samma kläder. Så träffades man utanför, va? Så kände man inte igen varandra. För det var ju inte arbetsklädda. Liksom. Men det finns i Gud, så finns en originalitet. Och det häftiga är att då har du nycklar till människor som du kan möta. Och jag har helt andra nycklar till andra människor. Och då kan vi göra det vi ska göra. Liksom. Så det är i honom som allting handlar om. Alltså man kan ha en massa idéer och hur man ska göra och sånt där. Men det är i honom som, det är, som nyckeln är till allting egentligen. Absolut, absolut. Så det... Men vi fortsätter. Jag vill bara säga till dig...
Den sista timmen, klockan 9, så ber vi för dig. Och jag ser att några har börjat skriva bönämnena. Och vi kommer att be för dig den sista timmen. Vi kommer att flöda med den helige ande, med sång, lovsång och bön. Så vi hoppas att du är med och ber tillsammans med oss. Samtidigt så finns det möjlighet att välsigna Vision Sverige ikväll med en gåva. Så du ser att vi har 220 stenar samlade inför den här i februari månad. Och vi borde komma, eller vi kan inte säga vi måste komma, för det är ändå ni som bestämmer det. Men vi längtar att få se 1400 stenar under februari månad. För det kostar jättemycket att driva ett tv-kanal. Alla vill ha sina pengar, räkningarna kommer, och vi har bara dig som står med oss. Vi har inga statliga bidrag, vi har inte reklampaus som företag betalar dyra pengar, utan vi har enkla människor som dig och mig som står med oss och som hjälper oss. Och känner du att du vill vara med, och under nästa sång som vi kommer att lyssna nu, så har du möjlighet att välsigna Vision Sverige med vilken gåva du vill. Men ger du 800 kronor så får du möjlighet att få en fri biljett till Israel, om du vill följa med till Israel. Du kan ge 800 kronor och bara välsigna Vision Sverige. Du behöver inte vilja åka till Israel. Men om du vill så skriver du också i Israel där när du märker i swishen. Så fortsätter vi med en sång nu från våra vänner Marie och Anders, och sen fortsätter vi sen med dig och med männen inför Guds ansikte. Så jag hoppas att det låter intressant, eller hur? Så ska vi be sen klockan 9. Tack att du hjälper oss att proklamera namnet Jesus genom vår tv-kanal på Vision Sverige. Tack, tack, tack. Stort tack för varenda gåva. Så vi fortsätter att proklamera Jesus, och när vi gör det så kommer han att ta hand om allting. Eller hur? Ja. Och nu pratar vi om lite manlighet, den äkta manlighet och äkta vara inför Guds ansikte. Ja. Väldoft och Kristus brev. Men många gånger så frågar man sig som en man eller en kvinna, duger jag? Är jag stark? Är jag modig? Vad ska man göra när man har såna massa olika konstiga frågor? Alltså, frågorna i sig är egentligen inte konstiga. Därför att det är en del av det som finns på insidan som vi vill. Mm. Vi vill kunna vara starka, inte det här gymstarka, utan kunna vara där för våra nära och kära, för de svaga i samhället. Det finns en längtan, tror jag, hos varje man att stå upp för det som är rätt. Sen vågar man inte. Och det är då de här frågorna kommer. Liksom, du och jag, funkar det? Är jag okej? Okay? Och man är orolig att jag inte är. I'm not good enough. Jag räcker inte till. Man har det på känn lite grann. Och så försöker man spela ett spel. Och så försöker man låtsas. Egentligen är det så att man går in i en roll. Liksom. För man har en längtan längst inne. Men man känner att jag räcker inte till. Jag är inte tillräckligt stark. Jag är inte den kar nog till att klara av det man ska göra. Och då går vi och ställer frågorna många gånger åt fel håll. Har man är man gift och har en familjerelation, så kanske man går med frågan till sin fru: duger jag? Är man man enough? Duger jag? Och alltså, det var en som sa det, att äktenskapet är Guds sätt att komma åt vår karaktär. För vi kan inte spela Allan 24-7. Liksom. Nej. Vi lär, som du sa förut, vi lär känna varandra till slut. Så då kommer man ju visa sitt rätta jag. Men om vi går till källan, som borde vara källan till vårt liv. David säger det, att alla mina källor har jag i dig. Mm. När vi går till Gud och frågar,
så kommer ju han ge ett ärligt svar, men han kommer också hjälpa oss fram till att släppa det falska, att släppa det som vi tror vi ska vara och bli det vi egentligen är. För i honom så kan vi vara enkla, trygga. Då behöver vi inte låtsas. Nej. Då behöver vi inte spela ett spel och vara livrädda för att någon ska komma på att oj, han fejkade det. För där tror jag många går. Man har inte den här tryggheten som Gud har fått plantera i sig. Utan man går och är orolig. Klarar jag det här? Kan jag det här? Jag vet egentligen vad som förväntas mig. Jag vet vad jag borde göra. Men har jag styrka? Har jag kraft? Men när vi kan lita på honom, låta han vara vår trygghet, vår styrka, vår kraft, då kan vi vara de vi ska vara. Då kan vi göra det vi ska göra i den här världen. Därför att det hänger inte på mig, utan det är hans kraft vi gör det i. Liksom. Men det är just det som du berättar just nu. Det, ju mer du umgås med Jesus, desto tryggare du är som en man, som en kvinna, som Guds barn. Som, alltså, du vet din position, du vet vem du är i Kristus Jesus. Precis. Och då behöver du inte vara orolig. Nej. Eller hur? Precis. Du duger, du vet. Ja. Om du duger för Jesus så duger du också för alla andra. Och det var ju som alltså, när jag kom tillbaka från det här lägret och jag visste att jag var älskad. Så det gjorde ingenting vad alla andra gjorde. De slogs och de retades, men det slutade ju snart, för det är ju inte kul när ingen reaktion kommer. Exakt. Och det är ju när vi umgås med honom. När han får vara alla våra behovskällor. Liksom. Då kan vi vara den make som våra fruar behöver. Då kan vi vara den far våra barn behöver. Då kan vi vara den i vår församling som vi behöver vara där, på våra jobb och i vårt samhälle. Men om vi försöker gå in i en roll som vi tror och på något sätt förväntas ha, istället för att bygga det utifrån relationen med honom, så kommer det förr eller senare rasa. Mm. Och grejen är att vi är så besudlade av den här världen, för vi lever ju i den, så ofta behöver vi hjälp. Inte bara av Gud, det är ju inte så bara. Men vi behöver varandra. Och män är ju lite korkade. För att när det blir lite jobbigt så springer vi in i vår grotta. Och drar oss undan ifrån all gemenskap och väntar på att det ska gå över. Istället för att be om hjälp. Jag var med på en grej som startade samtidigt som Gud började prata med mig om det här med män. I Holland. Det heter 4M, en organisation som finns över hela världen nu. De har en vandring som de kallar för Extreme Character Challenge. Okay. Jag var med i den första helnorska sån i Norge, i Mysen. Det ligger alltså bara några mil norr om hemifrån. Åkte dit, hade inga förutsättningar överhuvudtaget, visste ingenting. Vi skulle vara ute i skogen i 72 timmar. Det var det jag visste i princip. Kom dit och hade underbara möten med Gud. Under en tid så var jag så trött så jag var tvungen att be om hjälp och bära min ryggsäck, för jag orkade inte. Och hur långt, alltså jag gick ju länge innan jag vågade be om hjälp. Bara det är ju rätt korkat. Alltså, hur svårt är det? Snälla hjälp mig, jag orkar inte. Men det är så svårt att visa att jag är svag och behöver hjälp. Men det är någonting som jag tror män har generellt svårt för. Att be om hjälp. Och i den här resan att komma nära Gud, att våga, men snälla hjälp mig, jag behöver din förbön, jag behöver prata eller vad det nu är liksom. Att våga sträcka sig ut och be, snälla kan du hjälpa mig? Mm. Och i den här bubblan jag gick i sen så började Gud tala liksom. Och det fick jag dela sen runt lägerelden på kvällen och det blev en fantastisk predikan och uppmuntran för dem som var med då. Så det, alltså Gud vill verkligen vara med oss. Men vi behöver ibland varandra, eller rätt ofta varandra, för vi är inte gjorda för att vara själva. Det står ju det att Gud såg att det var inte bra för mannen och själv. Mm. Precis. I skapelseberättelsen. Vi behöver varandra. Och män behöver män. Man behöver umgänge med andra och inte dra sig undan och försöka lösa allting själv. Liksom. Mm. Så
det finns ju ett sånt där, jag är ju bondpojk från Bohusläns landsbygd liksom, bra kar reder sig själv, fick man lära sig som liten, och det har förstört så mycket. Därför att man tror att ja, men jag ska klara det själv. Jag ska inte be om hjälp. Och så spänner man sig och så försöker man och så går det inte till slut. Istället för att våga be, snälla hjälp. Be för mig, hjälp mig med det här eller vad det nu är liksom då. Är man mindre man om man visar känslor? Snarare mer. Eller hur? Men däremot så har ju världen en bild som snarare säger att man ska vara kall och ha kontroll. Och... Eller hur? Men i verkligheten så är man ju mer man om man vågar visa känslor. Våga vara den man är. Sen är vi olika. En del har ju känsloregister som är lite större än andra. Liksom. Men det... är du... ibland så när jag blir ledsen eller någonting. Mm. Jag har lätt att gråta. Mm. Och speciellt lätt att gråta inför Herrens ansikte. Mm. Men när jag står inför människor, jag är stolt över... att jag kan både skratta och dansa och gråta. Alltså man, precis som du säger, man är trygg i Jesus. Ja. Så spelar ingen roll de här yttre attributerna. Nej. Eller hur? Nej, precis. Så oavsett om jag gråter, det är inte för att jag är svag. Utan för att just då känner jag för att gråta inför Gud till exempel. Precis. Och då är det så viktigt att liksom inte... För jag har inte riktigt lika rätt för det. Det har skett lite förändring. Men att om jag då säger att... Ja, men jag ska vara som Soran därför att det är så man ska vara. Ja, nej, men det, ja, det är, då, det är där som man börjar gå fel. Liksom. Mm. Utan att jag vågar vara den jag är i Kristus. Sen betyder inte det att jag inte kan utvecklas. Att jag vet, det var några år sedan, som, i och med att jag var mobbad i skolan, så skapade man en distans till människor. För det hade gjort ont. Och det visade ju inte utåt att jag inte liksom, tog in människors nöd och inte brydde mig egentligen på djupet. Så här. Men så var det någon gång jag liksom, men gud, det här är ju inte okej. Alltså jag ska ju bry mig om människors nöd. Du får göra någonting åt det här. Och så gick det något år eller någonting. Så satt jag på tvn och så på nyheterna och det hände något. Och jag kände liksom hur det började beröra mig. Jag liksom bara, wow gud, du har gjort något. Jag var inte medveten om processen. Men Gud gjorde någonting liksom. Och det är ju hela tiden där. Han vill liksom ta oss närmare sig och föra oss framåt hela tiden i den här processen liksom. Och där är ju, där har vi ju då karikatyrerna av manligt och kvinnligt som hämmar oss, som begränsar oss, därför att det finns i bakhuvudet någonstans en bild på så här ska jag vara. Som sällan stämmer fullt ut. Utan därom igen, vi behöver hitta liksom, vem är jag i honom? Mm. Så att när Gud kommer och säger, alltså bara det här, han säger, jag älskar dig. Johannes 3:16 är ju en sån där klassiker. Men kan vi egentligen, alltså kan vi fatta det? Kan vi ta in det fullt ut? Vi är rättfärdiggjorda. Alltså, vi måste ta in det som Gud säger om oss. Inte i att liksom... Jag är minst rättfärdig. För det alltså, då spelar man ju ett spel som snart kommer åka åt skogen. Liksom. Men att ta emot hans rättfärdighet och acceptera det att han har gjort mig sådan. Det är att växa i manlig mognad. Att växa in i tryggheten i honom. Liksom. Mm. Vad betyder det enligt dig att när man säger så här, ja, du har en pondus. Eller du har en karisma. Du har utstrålningen. Karisma är utstrålning. Mm. Alltså det har ju med att... det finns ju de som har en naturlig karisma. Jag jobbade som sagt på Saab. Det var en som tog över som hette Victor Müller där. Han hade en karisma som var på gränsen till kuslig. Okay. Vi sa det att ber han oss jobba över gratis nu så gör vi det. För han, alltså det, han förmedlade det han tyckte var viktigt på en nivå, alltså inte med ord bara. Utan hade en utstrålning liksom. Och det är ju en del människor som har en sån. De är inte många i världen liksom, som har den nivån på utstrålning. Men det har vi ju alla på något sätt. Men olika. Mm. Och om igen liksom, att jag ska ju inte försöka låtsas och bli någon annan. Och försöka se, men han har stor framgång för han gör så här. Då börjar vi gå en farlig väg till mötes. Ja, jättebra svar. Men vet du varför jag frågade? Det står att i Apostlagärningarna, när de såg lärjungarna,
då kom de på att de var tillsammans med Jesus. Ja. Det tycker jag är fantastiskt. Tänk att de har ju, de hade ju den här utstrålningen. Mm. Den helige ande kom. Mm. De var frimodiga. Mm. Och så hade de det här att de umgicks med Jesus. Precis. Så när du och jag umgås med Jesus i bönekammare och tillsammans, så skapar den helige ande en otrolig utstrålning som utstrålar himlen genom oss och Guds ansikte genom dig och mig. Precis. Så när jag tittar i dina ögon så ser jag Jesus i dina ögon. Men det blir en reflektion som är beroende på vem vi är. Mm. Därför att alltså, du kan ha ett vitt ljus och lysa på speciella speglar och vissa blir grönt och andra blir blått tillbaka. Men det är samma grundkälla. Men det beror på vilken typ av, alltså hur man har mixtrat med spegeln om man säger så. Det samma är det med oss. Att det som Gud har lagt ner i oss, vi speglar ju hans härlighet på olika vis. Så det måste ha varit en rätt skön bild de sett. När de såg liksom, wow, de här har varit med Jesus. Mm. Och så ser man Petrus och så ser man Johannes och så alla de här olika karaktärerna som de var. För det när man läser om hans lärjungar, det var ju en rätt skön samling människor. Och vi är ju rätt sköna samling människor, alla människor liksom. Mm. Men i det att de har varit med Jesus så blev de inte lika. Men det fanns någonting som var från Gud som strålade ut genom dem. Ja, precis. Och det är ju det umgänget, det är där allting utgår ifrån, borde utgå ifrån. I våra liv alltså. I det vi gör, i det vi säger, i det vi andas hela tiden. Liksom. Så summan för allt det vi sa ikväll, att var dig själv. Ja. Ge utrymme för Guds väldoft att bara flöda genom dig, så har du inga problem. Nej, lite så är det. Alltså, så enkelt är och så oerhört svårt är det. Ja. Sen är det ju vad dig själv. Det finns ju en lära i världen som är fantastiskt spännande när man jobbar med management. Där det liksom, man söker, vad är du för typ av människa? Och det är sånt här. Jag tycker det är barnsligt roligt sånt här. Men där är det jag som är centrum. Liknande finns det när vi går med Gud. Men då är det Jesus som är centrum. Så vem är jag i Kristus? Mm. Det står en vers i Uppenbarelseboken. I breven till de församlingar så står det att den som segrar ska få en vit sten. På den stenen är ristat ett namn som bara han som får det känner. Mm. Det är liksom den stenen jag får av Gud. Det är mitt. Liksom. Ja, jag behöver inte stå och skylta med den. Nej. För det är, alltså, det är min identitet i honom. Och det är ju där vi ska vandra. Liksom. Och då kommer vi känna igen varandra. Då är språkbarriärer borta. Då är liksom kulturbarriärer borta. För det finns en koppling på något sätt när vi är i honom. Liksom. Mm. Men det, och sen Filipperbrevet 2:5, det står det, vår till sinne som Jesus Kristus är. Precis. Alltså det är just att söka honom. Jesus, vad hade du gjort om du hade suttit här? När det uppstår massa konstiga situationer. Mm. Jesus, vad hade du sagt? Hur hade du agerat? Mm. Och det heliga ande ska alltid visa oss. Och så är man precis så som han var när han gick på jorden. Och då är man så trygg i med den heliga ande. Han kommer aldrig lura oss. Nej. Han vill bara peka på Jesus och sen är han tröstaren, han tröstar oss, han är läraren, han välsignar oss. Mm. Han leder oss närmare Jesus. Och då tycker jag, det är så fel att, precis som du sa, jag ska vara som Soran eller jag ska vara som Martin, jag ska vara som den. Jag minns ju när stora predikanter uppstår i olika sammanhang. Och så hör du de andra predikanterna runt omkring och så tänker du, amen, snälla, måste du vara Har du märkt det kanske? Ja. De predikar och de pratar precis som pastorn eller som ledare. Precis. Men, och det är ju det som är så härligt när man läser om Jesus. Alltså, det enda som är ett mönster när han möter människor, det är att det är inget mönster. Nej. För han gör liksom, han möter varje människa, varje situation på ett unikt sätt. Alltså när han botade blinda, någon gång gjorde han gegga, någon gång spottade han, någon gång talade han. Bara för att han gjorde inget annat än
vad han såg och hörde Fadern göra. Ja, exakt. Och det är att leva i det unika tillfället varje gång. Liksom. Att det är i honom som... Alltså, Jesus var ju fullkomligt beroende av sin Fader i himlen. Mm. Han satte exemplet på hur vi egentligen ska leva. Ja. Att vara fullkomligt beroende av honom. Hela tiden. Liksom. Fantastiskt. Martin... Fantastiskt, underbart. Det var jätteroligt att samtala om just detta. Och stort tack. Tack. Det är ju underbart. Och du sitter kvar lite här och så ska vi sjunga tillsammans. Och vi ska ju också prata med Gaudat också snart. Och sen ska vi be klockan 9 tillsammans med dig. Det kommer bli så fantastiskt. Jag vill också uppmana dig att... Det finns möjlighet att, nu säger vi tack till Birgitta för 500 kronor. Det finns möjlighet att välsigna Vision Sverige. Och vi ska, efter den sången nu som vi ska höra nu från Marie och Anders, så ska vi prata med Gaudat och så blicka fram mot just det som vi ska göra den 1 mars. Och Gaudat kommer att berätta lite grann om just några år som vi har varit med i som tv-kanal här i Sverige. Nu firar vi 8 år. Och det kommer bli så fantastiskt att fira tillsammans med dig. Så underbart. Tack Jesus för Vision Sverige och tack Jesus för att du finns. Nu sjunger vi tillsammans och prisar Jesus med Marie och Anders. Så nu ska vi till Norge till att prata med vår underbara broder Gaudat som finns med oss på andra sidan. Och Gaudat, jag hoppas att du är med. Och varmt välkommen till det här programmet, underbara programmet, Sverige Live. Tusen tack, gott att vara här och gott att ha dig tillbaka från Afrika. Ja, jag såg fram emot det här verkligen. Jag saknade detta. Vi har försökt 2 eller 3 gånger från Afrika, men det var inte dålig vad heter det, wifi. Så jag hör ingenting här i min... där kanske... Nu hör jag dig. Hallå. Yes. Bra. Så Gaudat, nu har vi pratat lite om just 800 kronor. Vi har pratat om 8 år. Nu firar vi 8 år i Sverige som tv-kanal den 1 mars. Det är ju nu efter 8 år så när du tänker tillbaka på allt detta som har hänt. Vågade du tro på det som du ser just nu efter 8 år? Nej, egentligen inte. För det har skett så mycket, speciellt de senaste 3 år. Det har varit en stor välsignelse. Antal folk blir frälst, ökar. Programledare antal ökar. Livesändning varje kväll ökar. Antal givare ökar. Att vi följer Gud bara öppna dörr efter dörr i Vision Sverige. Och det är otroligt betyder väldigt mycket för oss, för vi startar från noll och det bara byggs år efter år efter år. Och det är därför vi firar 8 år jubileum tillsammans, och för oss det betyder väldigt mycket att vi firar inte med 1 eller 2 eller 3, det är tusenvis av människor i Sverige och i Norge som ser på kanalen, hör på kanalen på radio, vi har den på Dagbladet i Norge. Och de följer med och de bara upplever Gud snackade dem genom alla de olika fantastiska programledare. Vi har någon seniorledare som Donna Bergagård och någon som dig mitt inne i vägen och någon som Kitty eller Irene eller de andra som är yngre. Så vi har någon för alla och för detta vi följer att vi träffar människor var de är. Vi är inte en ungdomskanal, vi är inte en seniorkanal, men vi är Jesus kanal. Som nåt till många människor. Mm. Ja, men det är fantastiskt. Och jag minns när du berättade för mig när du bjöd Donald i början av när vi började sända, och så skulle man ha en kampanj en hel vecka och man visste inte hur många människor som tittar på kanalen, och Donald har berättat att inte en enda gång så ringde telefonen med gåvor. Ja. Nu har vi det lite annorlunda efter 8 år, för folk älskar att vi sänder live. Det hör man överallt, och det är just det här att det händer idag. Idag är det en onsdagkväll. Idag pratar vi tillsammans med våra tittare, med dig. Och det är inte något som vi har spelat in för en månad sedan eller någonting, utan det händer idag. Det är nu.
Det händer nu, precis. Och det är ju underbart. Det är ju någonting som du som visionär, Gud har lagt just det här Vision Sverige på ditt hjärta. Och du hade inga vänner för 8 år sedan i Sverige. Du bara åkte Nej, hit. Nej, jag visste inte vad är telefonkoden. Telefon 46. Det var första gången de sa att du måste bara jobba i Sverige. Jag sa, ja, är det 45 eller 46? 045 eller 046, så det nivå av förståelse i Sverige, det var väldigt lite. Jag kände ingen, men jag tackar Gud att nu jag har mer vänner i Sverige kanske än i Norge. Och det är bara otroligt privilegium att jag är på telefon i Sverige varje eneste dag. Men det är inte bara det. Jag känner att jag är kopplat in i Guds kall i det fantastiska nation Sverige. Och det som är också reflekteras på Vision Sverige, det är Jesus till alla. Det är på svensk varje kväll. Vi hade det från starten. Vi måste starta livesändning varje kväll. Och efterpå vi följde att vi må välsigna invandrare i Sverige. Där alla ser på invandrare som är uppmaning och problemer. Men nu vi kan nå dem med evangeliet. Så vi startar på arabisk, på farsi och dari, på serb och kroatisk, på spansk, på somalsk. Och vi ser att folk blir frälst. Och därför jag vill uppmuntra alla som står med oss idag att när de ger gavet till Vision Sverige, de gick till Zoran, till Gaudet eller till, de gick till Guds verk som bara sände evangeliet var enaste dag med 8 forskjellige språk. Den enaste kanal i hela Europa som gör detta är den lilla Vision Sverige. Och därför de 800 kronor som du ger, det betyder väldigt mycket för de det enable oss, det ger oss styrka till att sända pengar till Albania, till att laga serbokroatisk program, till att köra livesändning, till att däcka en konferens så folk hör evangeliet. Och det bästa sådan när vi hör att folk blir frälst. Och det sker varje uke, folk ringer och säger att vi är frälsta. Jag ser på kanal varje dag. Sista lördag sådan Donald var på programmet och det hade ingen på callcenter så jag måste ta callcenter. Och det var otrolig fantastisk upplevelse att snacka med folk som de ringde och de ville ge pengar och de ville ha bönneevna och de ville bara säga att jag ser på Vision Sverige varje eneste dag. Och en dame spurte henne, ser du, hon ville ge 1000 kronor. Så jag sa, men det är flott, men ser du på kanalen? Hon sa, den kanalen är min räddning. Jag blir enke och efter det varje eneste dag jag ser på kanalen. Och för detta, därför de oss hopp och styrka till att stå på. Och vi hade en kampanj i februari. Vi är lite bak i kampanjen nu. Vi skulle ha 1000 gave med 800 kronor. Och alla som ger 800 kronor ska vara med i en gave tillbaka med en resa med dig och KG Larsen till Israel. Och det är bara hvis du ser att Vision Sverige betyder något till dig. Du kan ge 400 eller 800, någon gav 23 000 skrev att det är flera steiner, bara ta de pengarna. Vi tar allt och vi bygger dem samman så kanalen kan vara på luften, icke svart skärm, men nå folk alla gratis så folk kan höra evangeliet. Och vi har sett, nu är det så att Gunlis skickade 500 kronor till oss och plus alla de andra som redan, så vi är ju uppe nu i 223 stenar i februari. Men som du sa, det är ju räkningarna kommer och det vet alla våra tittare att vi betalar våra egna räkningar hemma och sen vår kanal har otroliga räkningar när det gäller 3 studior här. Bara det här i Göteborg kostar mitt i stan, sen har vi Stockholm och så har vi Norrköping och sen är det satellit och sen är det kameror. Det är otroligt dyrt att driva en tv-kanal. Men vi är ju jättestolta att vi verkligen tar hand om de pengarna på bästa sättet. För vi egentligen inte behöver så mycket som egentligen man kunde behöva för att driva en tv-kanal. Vi är ju transparenta och jag tycker det är så fantastiskt vad du gör varje januari. Att du berättar om föregående år, där du berättar så öppet för alla våra tittare. Vad är det hur många medel vi har samlat in, vad är det som kostar? Och så
Det kostar runt 7-8 miljoner, eller hur? Att göra ja, en sån där per år. Mellan 600 och 700 000 i månaden. Och det är satellit, studierna, evangeliet. Men tänk att genom de bara 700 000 vi når till tusenvis av människor var enaste dag, 24 timmar. Och alla de programmen efter vi spelar den, vi har dem på YouTube och vi har nästan 3,500 subscribers där. Så de kan se programmet igen och igen och igen. Vi har en motto och det kanske någon inte likar det, men vi säger att vi må gärna vaska folk med evangeliet. Så vi bara producerar programmer och har 800 gäster på Sverige Live och delar deras vittnesbild. Och genom detta, folk, alltså det är flera som är icke-kristna som ser på kanalen och bara ser en dag. Det första de är väldigt anti allt med kristna att göra, men de sitter en kväll och de har inte något att göra och sen får de se på krim. Det är bara att se på den kanalen som är Vision Sverige. Då vi gynnar att checka det ut. Och det blir att se på en dag, en dag, en dag, en dag. Och plötsligt det blir att kanske be lite med dig och så de ber. Och de förstår inte helt hela konceptet, men det är bara det är koseligt och det är fint. Och då efter kanske 3-4 månader eller halvt år, de finner sig väldigt naturligt med väldigt enkel sändning. De säger, okej, nu vi stryker frälst. Då kan be frälsesbön med mig. Och när vi ber frälsesbön, och då vi ber med oss från Nordsverige eller från Västsverige. Och det är fantastiskt. Genom TV, vi når folk med evangeliet. Genom TV, vi garanterar evighet till många människor. Det är fantastiskt. Kostar vad det kostar. Jag vill bara uppmuntra dig ikväll. Att det ger mig glädje, det är inte tvång, det är inte krav, det är inte manipulation, vi säljer ingenting. Men hvis du ser att denna kanalen är viktig, ge mig glädje så vi kan fortsätta att göra den jobb vi gör. Det är många mission till Afrika, och många mission till Indien och många mission till Sydamerika. Gud vill singa dem. Men vem ska passa på Sverige? Mm. Det är Vision Sverige som passar evangeliet gå till Sverige. Yes, och även fängelserna. Vi har ju varit med i ett program. Jag hade två gäster här och plötsligt så bad vi för olika personer. Och en man ringer från fängelset till callcenter och så säger jag tittar just nu i fängelset eller på fängelset och så blev han frälst. Och jag har faktiskt fortfarande kontakt med den här killen. Och det är underbart att genom tv-kanal så blir människor frälsta även när man ligger inne. Så det är fantastiskt. Tack vare dig som finns med, tack vare dig som stödjer oss och som skickar de här pengarna till genom Swish, genom Plusgiro, genom inbetalningskort. Det finns olika sätt att ge, men precis som Gavda sa, det är upp till dig, det är inget krav. Det är du som bestämmer, vill du vara med och då bestämmer du. Ja, jag vill välsigna Vision Sverige. Väldigt bra, men jag hvis du har tid, vi kan ta en sång och efter sången, jag vill bara ha 3-4 minuter till och snacka om något som är väldigt, väldigt viktigt för oss nu i nästa få dagarna. För det är en allvarlig situation, men kanske vi kan bara ge först möjlighet att singa en sång och hvis folk vill ge under sången, det ger mig glädje. Men efter sången, jag har något att dela mitt hjärta om, men det som är viktigt att folk ger Vision Sverige för att de har tro på visionen. Och vi är så tacksam varje månad och över 1000 gaver som kom i februari. Vi tror Gud på mirakel. Vi tränger 1000 som ger 800. Vi kom till nästan 230 nu. Så vi har bakligt. Men vi stolar på Herren att Gud ska väcka människor och säga du må ge Vision Sverige. Ge 8000 kronor eller ge 800 eller ge 200 eller ge 20 kronor. Och vi genom detta tillsammans vi bygger Vision Sverige. Mm. Men Gaudat, du ville innan sången så sa du att det finns någonting på ditt hjärta som du vill gärna dela till våra tittare. Ja, och det är så att alla vet att vi är nu Vision Sverige står för egen ekonomi från 1 januari och vi må komma med de 600 000 var enaste månad mellan 600 och 700 000 var enaste månad så vi bygga ekonomin 100% från Sverige och vi har tro på detta. Men akkurat som i fjol i februari det skedde med Ukraina så vi hade plan och
plötsligt det krig i Ukraina skedde. Nu akkurat nu det skedde den jordskälv, jag vet inte vad jordskälv på svenska är, men det som skedde i Syrien och Turkiet. Och det är många miste livet, många miste allt, några miste familjemedlemmar, några miste barn, några miste huset och allt. Och många, jag hade vänner i Syrien och i Turkiet och ringte dem, en vän från Syrien sa till mig att en familjemedlem, vi fann inte dem, de är bara förtappt under bygg, massa blocker bara fallt och det var helt förfärligt och många vill inte. Vi har inte sted att gå, så i kyrke, vi må öppna dörrarna och de kan må sova i kyrka. De hade över 50 bara sova i kyrka. För jag är rädd och kom där i Laodikia i Syrien. Jag snackade med en god vän också i Ankara i Turkiet. Och han har pinsemenigheten där i Turkiet och det, situationen är väldigt allvarlig. Kanske en del hjälp kom till Turkiet, men det är väldigt lite hjälp kom till Syrien. Och vi kan inte bara lucka ögonen och säga nej, men vi behöver pengar, vi behöver ekonomi, så vi bara lucka ögonen och fokusera på oss. Men när Gud när en möjlighet eller ett behov dyker upp, så vi må göra något med det. Och vi må bara stola på Herren att han ska sörja för oss när vi sörjer för de som är i nöd. Och därför vi startar en kampanj under de tiderna nu, att vi bara uppmuntrar folk till att ge nödhjälp till Syrien och Turkiet. Pastor Melzik Botto ska vara med oss imorgon och snacka om detta med Rickard Lundgren. Och hela måndag och tisdag nästa vecka, även om vi har helt annan plan med kampanjen för Vision Sverige och födelsedagen, men vi må bara vänta med det lite och ta någon dagar och fokusera på Syrien och Turkiet. Och de pengar som vi ska samla ska lida till Pastor Melzik Botto. Många av deras känner han, så han reser till Syrien och Turkiet och ge dem och ge nöd och hjälp till de folket. De ser att vi tränger blankets, vi tränger mat, vi tränger klär och vi tränger mjölk för många barn, babybarn, för det är inte speciellt i Syrien. Så jag vill bara uppmuntra dig, kanske du ser, ja men jag är gott i Vision Sverige, eller jag tänker i Vision Sverige, det är gott, det är väldigt bra, det är viktigt, men la oss också inte glömma vår folk i Syrien. Men när de är en gave, skriva på den gave Syrien eller Syrien och Turkiet, så vi kan vi samla alla de pengarna och sända med Pastor Melzik Botto. Som sagt att vi är inte rika, men vi kan inte bara lucka ögonen av de som är i nöd. Så jag vill bara uppmuntra dig ikväll. Du kan ge en gave till Turkiet och Syrien. Det går till de folk som är i atmosnöd, som vi säger. Och också där vi har lokal folk genom Pastor Melzik Botto. De pengarna går där. Rätt till folk som är i nöd utan politik och utan gå igenom massa runder med myndigheten, men gå till bröder och systrar i Syrien, Aleppo, Laodikia och så i Turkiet. Så jag vill bara uppmuntra dig till att göra det och stå med oss. Vi har promo som går hela dagen och stå med detta och tack för de som allerede, det är 4 eller 5 som går allerede till Syrien och Turkiet, och vi är så tacksamma för det att vi kan hjälpa Albanien, vi kan hjälpa Colombia. Och vi kan hjälpa i Ukraina och Moldova. Och nu vi kan hjälpa lite grann med Syrien. Och den hjälp vi gör för det, vi älskar våra bröder och systrar i den situationen. Och vi kan, det allt vi kan, vi ber för dem. Och också vi ger vad vi kan till att hjälpa dem. Och i samarbete med Pastor Melzik Botto. Amen. Tack så jättemycket, Gaudat. Och det är det som vi alltid gör. Vi har våra egna behov, men när vi ser andra behov så vi kan inte bara blunda, utan vi hjälper det som vi kan, och sen kommer Gud att skicka hjälp det som vi behöver också framöver. Stort, stort tack, Gaudat. Under den här sista timmen när vi ska be, så känner du att du vill hjälpa Syrien, du vill hjälpa Turkiet, de här människorna. Vi har ju en pastor som heter Melzik Botto, och han tar de här pengarna och han vet hur han ska hjälpa de andra när han är på plats, när han åker till Syrien. Så Gaudat, stort tack för ikväll, och jag ber dig som tittar just nu, känner du att du vill vara med, så under den här sista timmen, fråga Herren och så har du möjlighet att ge till de här behövande i Syrien och Turkiet genom vår pastor Melzik Botto. Nu sjunger vi
en sång till tillsammans med Marie och Anders. Och då är vi tillbaka med Martin och jag, och vi står tillsammans och vi ber för dig tillsammans med dig och upphöjer namnet Jesus.